Hej igen, då har vi kommit till Stenungsund för andra gången. Nu filmar vi den gamla centrum igen. Startar vi här. Då har vi kommit till hamnen och här finns lite företag och en vårdcentral. Tack för att ni tittat. Dela gärna videon och prenumerera gärna så ses vi nästa gång. Hej!